Nästa program, Fråga Helen. Välkomna. Ikväll kan du ringa om du har frågor eller problem som rör porr. Jag tycker inte du ska tveka och telefonnumret är som vanligt 08 14 05 05. Innan vi går vidare så skulle jag vilja passa på att hälsa Olle Walle välkommen. Välkommen. Tackar. Olle. Mm. Du har ju stor erfarenhet när det gäller manlig syn på porr. Ja, jag har talat med tusentals yngre och äldre män under årens lopp, bland annat kring pornografi. Och det är alldeles klart att det är fler män som tittar på porr än kvinnor, det vill jag påstå. Och att det är på något vis ett sexuellt paradis, pornografin, som man kan kliva in där saker händer som inte händer i verkligheten. Jag brukar ibland också kalla pornografin för onanins ansikte, för att det är ett sätt att, ja, att använda den som en bruksvara. Mm. Sen finns det också hela den här negativa baksidan av porren, och den tycker jag också att män ofta är medvetna om. Alltså det är kränkningen, förnedringen i pornografin utav kanske både män och kvinnor. Och att det finns bakom pornografin här alltså en kriminalitet, prostitution och massa skit på ren svenska faktiskt. Mm. Som ni förstår så är vi två stycken som svarar på era frågor ikväll. Och vår första tittare heter Lena. Välkommen. Tack. Du har en fråga. Ja, men det är ju som så här att jag funderar på varför jag träffar många killar nu, va, som tycker att skriker man inte och låter man inte, då får man inte orgasm. Mm. För det har de sett på tv, det har de sett på film. Mm. Mm. Du har träffat många män när det har varit så? Ja, många då, men några stycken i alla fall då. Ja. Hur har du känt dig då? Ja, nedvärderande liksom. Mm. Jag tycker liksom att jag njuter av sex. Mm. Fast jag njuter av sex väldigt tyst. Mm. Men då säger killarna alltid liksom att fan, tycker du inte att det gick bra? Gick det inget bra? Mm. För det lät ju inget. Mm. Vad har du svarat då? Ja, men jag har ju svarat liksom att jag tycker att det är jättebra då. Mm. Fast de tycker liksom att ja, men vi har ju sett på film. Mm. Mm. Och det låter de och det skriker de och det går det jättebra, va? Mm. Olle, tror du att det är så att man blandar ihop verklighet och fantasi? Ja, det, visst kan det vara på det sättet. Alltså. Det, Lena, jag tror att det också kan handla om det. Jag menar, det behöver inte bara vara att de här killarna säger att de har sett porrfilmer och att de tänker att det går till på det här sättet då, som du beskriver. Utan jag tror också att män många gånger överhuvudtaget är rätt prestationsinriktade. Och att det här med att du då ska njuta på ett visst sätt och att killarna har varit inriktade på din njutning, att det har gett dem också en njutning, och att liksom att du njuter, det ska de då få ett betyg på genom att du låter och skriker och så vidare. Det behöver ju inte nödvändigtvis hänga ihop med att de har sett porr. Men du säger du att de har angett porren som skäl till det här, eller? De har angett det, ja. Ja. Mm. Ja, det är ju trist. Jag kan inte säga annat. Att blanda ihop verklighet och fantasi på det här sättet, det är... Nej, men jag menar liksom, det finns ju många sätt att se på, va? Mm. Det är liksom, man får ju riktning, man får ju skakningar liksom, det är en orgasm liksom, det visar sig på sitt sätt. Mm. Man behöver ju liksom inte skrika och låta, utan det kan ju liksom visa sig på andra sätt. Mm. Absolut. Men det tror de bara är fejkat då. Mm. Ja, det gäller nog, Lena, att stå på sig att man, och visa och säga att man är olika. Mm. Så att du står på dig och verkligen inte går med i detta. Nej, jag försöker. Mm. Det är bra. Fortsätt. Med det. Tack ska du ha. Ja, tack. Tack, hej. Hej. Nästa tittare som är med oss heter Jonas. Välkommen. Ja, hallå. Hallå. Jag har en fråga angående om det är så att jag blir upphetsad när jag ser på här animalsexporrfilmer. Ja. Och jag vet inte, det känns fel. Det känns som man är annorlunda, så jag har inte vågat diskutera och prata med någon om det. Så jag vet inte vad jag ska göra åt saken. Mm. För jag blir inte upphetsad av vanlig pornografi längre. Mm. Har du alltid känt så här? Nej, det var för 3 månader sedan när jag köpte en sån film i Göteborg mest på skoj.
Den har blivit värre och värre. Jag har bara köpt sådana numera då. Innan du köpte eller hyrde den eller köpte den här filmen, hade du ibland fantasier, sexuella fantasier som hade med djur att göra? Ja, någon gång är det så, men det var inte så starkt som det är nu. Numera så kan jag vakna på morgonen och så har jättestånd så att jag har drömt om djur och så. Hur tänker du på det här nu? Jag menar, skrämmer det dig eller känner du att du kan hantera det på något sätt? Nej, det både skrämmer mig men ändå äger upp mig för att jag drömmer, jag har fantasi om att få göra det med ett djur, men jag kan ändå inte, men det går ändå inte liksom att fullfölja det, så är det ju fel. Så det så. Men du känner att du har gränsen att du inte lever ut det i verkliga livet? Ja, då, fast jag skulle vilja göra det, men det är ju olagligt och så. Men känner du att du kan hantera det? Nej, det är jag inte riktigt säker på. Jag vet inte var man ska vända sig eller någonting. Är det så att du på något vis har funderat på, du säger att du aldrig pratat om det här förut? Nej, jag har hållit inom mig själv så. Ja. Skulle du kunna gå och prata med någon om det, tror du? Jag vet inte om det går riktigt. Du vet det inte. Var så pinsamt. Ja, om man går till någon som är van vid de här frågorna så är det ju inte pinsamt. Eller i alla fall tycker inte den personen du går till. Nej, jag vet inte. Det känns så pinsamt att ta upp det överhuvudtaget. För att det känns som jag är sjuk i huvudet på något sätt. Ja, du är inte sjuk i huvudet. Nej. Men nej, det... Okay. Vad sa du? Nej, det, tack för det då. Det kan ju vara så här att det kan vara viktigt att, eller bra sätt att hantera det på, att titta på porr och hålla det där, om du förstår vad jag menar. Om det räcker med det och fantasier. Och hålla det inom fantasi. Som att du kan hålla det som en fantasi. För det är många människor som i sina sexuella fantasier fantiserar om djur. Ja, finns det någonstans man kan träffa folk som har samma fantasier och diskutera med dem? Då skulle det kunna vara lätt på något sätt. Inte vad jag vet. Du menar att det skulle finnas någon förening? Ja, typ. Inte vad jag vet. Inte. Nej, det gör det inte. Olle, vet du det om det finns någon sån Nej, förening? Nej, det känner jag inte till faktiskt. Jag inte. Nej. Jag tycker att du måste fundera på om du kan hantera det här på egen hand. Eller om du ska ha någon att prata med. För ibland kan ju ångesten släppa då. För du har lite ångest, eller hur? Ja, det har jag. Ja. Och om du känner att du inte kan hantera det på egen hand så tycker jag verkligen att du ska göra det. Jag har ju tänkt på att söka upp någon sån mottagning innan, det har jag faktiskt gjort. Men det har aldrig liksom blivit av, för jag har aldrig vågat. Jag har tänkt på att idag ska jag göra det, men sen så har jag inte vågat göra det ändå. Men om du känner att det skulle vara så att du inte kan hantera det bara som en fantasi, så tycker inte jag du ska tveka. Nej. Okej. Okay. Tack ska du ha. Ja, tack så mycket. Tack. Hej. Vi har en tittare med oss som heter Peter. Välkommen. Hallå. Hallå, Peter. Hej, Peter, han försvann. Jag ska höra om vi har någon annan tittare med oss. Och det har vi. Han heter Christer. Välkommen. Ja, hej. Hej. Ja, jag hade några frågor om porrfilmer och så. Ja. Jag köper ju mycket där och ser på mycket porrfilmer då. Om liksom det är normalt eller så. Peter, vi hör dig lite dåligt. Tror du kan prata lite närmare luren? Ja, Christer vet jag. Ja, Christer, förlåt. Ja, det här med porrfilmer och det här. Ja. Jag ser ju mycket sånt, va? Ja. Köper och sånt där. Är det normalt? Ja. Hur mycket tittar du? Ja, det blir ganska mycket. Ja. Det blir säkert ingen film om dagen. Ja, en film om dagen. Ungefär. Ja. Känner du att du kan hantera ditt tittande? Jag menar, känner du att du har kontroll? Nej, det är som att jag måste liksom. Du måste? Ja. Ja. Är det som ett tvång? Ja, som ett tvång. Det... Eller som ett sug som du inte kan... Ja, det är som ett sug kan man säga. Ja. Ja. Kan du försöka prata lite närmare, Lura? Ja, Olle, hur vanligt är det att man tittar på porrfilm så här ofta? Ja, det är svårt att säga. Det finns inga undersökningar som visar om det är hur ofta. Förmodligen så är det inte lika ofta som man ibland kan få intryck av i debatten.
Men Christer, jag tänkte fråga dig, har du några relationer med någon partner? Eller ja, träffar du? Jag har haft. Du har haft, ja. Men inte nu? Nej, inte nu. Är det som, är porrfilmerna just nu någon sorts ersättning för den relationen i ditt liv? Nej, det var så under den tiden också. Så att... Under den tiden du hade sällskap så tittade du lika mycket på porr? Ja, visst. Aha. När du tittar på pornografi, då använder pornografin för att onanera till? Ja, det blir ju det. Ja. När du har onanerat klart, fortsätter du att titta på filmen då? Eller stänger du av den då? Nej, det blir att man fortsätter. Du fortsätter att titta. Det är lite ovanligt, för de flesta män brukar säga det att när man har onanerat klart så brukar man liksom stänga av och så tycker man inte att det är så spännande längre. Sen kanske man slår på den där filmen nästa dag igen, det händer ju. Men det är lite ovanligt, Christer, att du fortsätter att titta. Men då onanerar du flera gånger då, så att säga, ja, under filmen. Ja. Christer, är det så att du känner dig orolig för att det här ska bli... mer och mer, så du inte kan hantera det riktigt? Ja, jag vet inte. Ja, det är väl... Det känns ju nästan som så. Det känns redan? Det har liksom blivit mer och mer. Ja. Om du en dag inte hyr en porrfilm, hur mår du då? Ja, det är väl att... Det känns konstigt bara. Det känns konstigt? Ja, liksom att... Får du ångest då? Nej, inte ångest, utan det... Det är väl som en vana, antar jag. Som en vana? Ja. Om du skulle träffa någon, skulle du kunna sluta då? Om den personen inte vill titta på porr en gång om dagen? Eller en film om dagen? Ja, kanske. Jag vet inte. Du vet inte riktigt? Nej. Har du pratat med någon om det här förut? Nej, aldrig. Aldrig? Nej. Känner du att du skulle vilja prata med någon? Mer regelbundet? Ja, det är väl klart. Om det blir bättre liksom. Att man slutar med det. Vill du sluta? Ja, det är ju klart. Det blir ju dyrt liksom. Man köper filmer och sådär. Om du känner att du inte kan sluta på egen hand, så tycker jag att du ska söka upp någon som du kan prata med. För att om man känner att det är lite tvångsmässighet i det, att man bara tittar och tittar utan att sluta, att man kan sluta, då tycker jag att man ska söka upp en psykiatrisk mottagning som kan hjälpa en. För det kan, är inte konstigt än någonting annat som man inte kan sluta med när det blir lite tvång. Så det tycker jag att du ska göra. Ja. Mm? Ja, det är bra. Tack så mycket. Ja. Hej. Hej. Olle och jag tar en kort paus och ikväll pratar vi om porr. Och telefonnumret är 08 14 05 05. Välkomna tillbaka. Olle och jag vill svara på frågor som har med porr att göra ikväll. Och telefonnumret är 08 14 05 05. Vår första tittare här efter reklamen heter Martin och jag vet att du har en fråga som handlar om misshandel. Martin, välkommen. Ja, hejsan, hejsan. Hej. Jo, jag tänkte bara skulle berätta så här att jag och min flickvän, vi brukar ganska ofta se på sadomasochistiska porrfilmer. Och efter det brukar jag råka ut för en ganska massiv misshandel om man säger så med oxpiskor och grejer. Och det är ju inte så trevligt kanske alltid. Om man inte är sugen på det, om man säger. Händer det att du är sugen på det? Jo, det händer en gång eller någon annan kanske. Men så att säga inte var gång. Men det händer då och då att du är med på det som sker? Ja. Ja. Vad gör ni exakt? Jo, det brukar gå till som följes att hon binder fast mig i sängen och sen så... Har man inte mycket mer att säga till om, så att säga. Och vad kan hända då, när du är fastbunden? Ja, det kan bli smisk med både piskor och våta handdukar. Var någonstans... Retmedel, så att säga. Okej. Var någonstans piskar hon? Ja, det är väl mestadels ryggen, men även kanske stjärten. Okej. Olle? Vad? Ja, ursäkta. Magnus, heter du så? Nej, Martin. Martin, förlåt mig.
när det handlar om sadomasochistiska lekar, om vi nu talar om det, de här dominans- och underkastelselekar, så brukar det ju vara så att man är oerhört varsam om varandra och vet var gränserna går. Och är det så att den ena parten säger nej, nu stopp, inte längre, så måste den andra parten respektera det. Det är det man brukar tala om i sadomasochistiska lekar, att det inte handlar om misshandel egentligen. Men du menar att... Nej, det är alltså så här som jag känner det, va? Ja. Så att är det ju att jag är den underkastande parten, men jag är lite svårt att säga nej. Ja, ja. För att det är liksom inte jag som bestämmer. Mm. Så att säga. Din flickvän går över gränsen då, menar du? Ja, hon går väl över gränsen. Man vågar inte riktigt säga ifrån. Nej. Mm. Om du förstår vad jag menar. Mm. Martin, varför tittar ni på porrfilmen innan? Är det för att ni ska få inspiration? Nej, alltså det är så att båda två tänder ju naturligtvis på porrfilmen. Mm. Men att det kanske går att det utvecklas här i verkligheten, det kanske inte är någonting som båda två är ute efter. Mm. Så att säga. Blir du rädd för verkligheten? Nej, rädd blev det kanske inte direkt, men lite småskrämd måste du erkänna att det. Det är ju en... Man blir lite skrämd inte av kontroll av situationen. Okay. Du känner att du inte har kontroll? Jag har ju inte kontroll då. Nej. När jag ligger fastbunden. Jag har ingen kontroll alls. Mm. Känner du dig trygg när du ligger fastbunden? Nej, jag känner mig ju inte trygg eftersom jag inte har någon kontroll. Nej. Jag känner mig mest smyskad. Mm. Men man kan ju känna, vad jag menar är att man kan ju känna sig trygg med sin partner för att man vet att partnern inte går över en viss gräns. Nej, så känner jag inte, för att det är väl egentligen den rädslan man har. Ja. Att partnern ska gå över den här gränsen. Ja. Och du då inte kan stoppa det? Nej, för det finns ju inte mycket man kan göra som fastbunden. Mm. Nej, men jag tror att det är viktigt att ni pratar om att ni alltid stoppar när den andra säger till, oavsett vem som är härskare och inte. Ja, och att ni... Så egentligen är det väl så, men tyvärr är det ju inte så i vårt förhållande. Nej, men jag vet inte vad ska jag göra åt det. Mm. Det är ju det som är ett problem egentligen. Mm, jag förstår det. Men vad jag menar är att ni måste prata om att ni respekterar varandras gränser. Ni ska prata om det när ni inte har sex. Utan att ni gör upp det innan era sexuella lekar. Nej, men så här är det så att... Min flickvän är egentligen väldigt pryd av sig. Ja. Att, hon vill ju inte gärna diskutera sex när vi inte har sex. Ja. Och skulle komma så att jag diskuterar sex när vi inte har sex, så skulle jag få en väldigt massiv örfil. Mm. Men då, det tycker jag låter lite över, att hon går över gränsen då. För att det är ju självklart att, du måste ha rätt att diskutera det här. Och det tror jag att du måste kräva. Du måste kräva att du får berätta för henne utan att hon blir arg hur du mår. Ja, för jag egentligen så borde jag ha den rätten, men jag älskar min flickvän så mycket så att jag vet inte, jag vill liksom inte besvära henne, för jag dyrkar henne nästan så. Mm. Men, jag vill ju inte besvära henne med det. Men att hon respekterar dina gränser handlar inte om att, att du älskar henne eller att hon älskar dig, utan det handlar om respekt för varandra, och det måste man ha i ett förhållande. Framförallt när man älskar varandra så har man den här respekten. Och du måste stå på dig. Lova med det. Jag kanske egentligen måste stå på mig, men jag menar, den formen av respekt måste inte hon känna för mig, bara för att jag känner respekten för henne. Men du måste stå på dig så att det du vill och det du känner blir naturligt och att du inte känner dig rädd. Och den rätten har du, och du måste stå på dig. Du menar alltså att det är så? Ja, det menar jag. Jag känner mig inte, alltså, det kanske här låter lite dumt. Men jag känner mig inte säker på att verkligen är så egentligen. Mm. Men man mister en del sitt självförtroende. Mm. Ja, men du måste stå på det och du får träna på det. Lova med det. Ja, tack så mycket. Jag kan träna som fan. Mm. Tack så mycket. Ja, tack så mycket själv. Hej. Vi har en tittare med oss som heter Sussi. Välkommen. Hej, tack. Jo, jag tänkte fråga dig. Det är så här att min pojkvän, han går upp och tittar på porrfilmer så där när jag ligger och sover. Mm. Och så tittar han mycket överhuvudtaget. Och då undrar jag liksom varför han gör sådär. Mm. Man känner sig inte tillräcklig. Man känner sig otillräcklig liksom. Ja. Vad tänker du själv när han gör det här? Ja, jag tänker liksom att... Typ, är det något fel på mig? Är jag inte tillräcklig? Liksom? Är det någonting speciellt han drömmer om? Och sådär? Mm. Har du frågat honom det?
Ja, men han vill inte svara på det. Han vill inte svara? Nej. Hur frågade du? Nej, jag frågade honom varför han går upp och tittar på porrfilmer och sådär. Men han vågar knappt erkänna det ens idag. Ja. Mm. Händer det att ni tittar på porrfilm tillsammans någon gång? Ja, vi har väl gjort det någon gång, men jag tycker inte det är så jätteroligt. Okej, okay. Så han vet att du inte riktigt tycker om det här? Ja, precis. Okej. Okay. Mm. Så se. Ja. Alltså det är säkert så att många män skäms. Alltså, det är många män som bara tystnar när pornografi kommer på tal, därför att man inte riktigt, man känner att det här är inte riktigt schysst. Mm-hmm. Man tycker att man skäms lite grann helt enkelt, va. Och det kan ju vara så för din pojkvän att han tycker att det är lite pinsamt. Han känner sig ganska kluven och ambivalent till det här tittandet. Men det behöver ju inte alls handla om att han är missnöjd med dig och med ert sexliv på något sätt, utan det här kanske är någonting som man har, och man har svårt så att säga att liksom sätta fantasin i rörelse på egen hand, utan att han behöver de här bilderna för att fantisera. Mm. Det verkar ibland så, det har jag förstått efter många samtal med män, att män har lite svårare så att säga att skapa de här inre bilderna. De behöver på något vis få bilderna visualiserade med hjälp av porrfilmen. Mm. Kvinnor har, tror jag, alltså en större tillgång till de inre bilderna och fantasierna den vägen. Och det kan ju verka lite orättvist att vi män då skulle behöva ha hjälp med det här. Men det låter ju inte som en bra situation. Nej, att ni smyger för varandra, eller att han smyger för dig snarare. Nej, precis. Man känner sig lite kränkt. Ja, jag kan förstå det. Du känner dig kränkt av att han smyger framförallt. Ja, visst. Är det så? Jag menar, vi har ju så jättebra förhållande för övrigt liksom. Ja, och ni har ett bra sexliv tillsammans också. Ja, det har vi. Mm. Ser du som en kränkning att han onanerar också när du inte är med? Ja, faktiskt så gör det. Faktiskt, det känns lite olustigt. Det känns inte som jag kan ge honom allting. Nej, men där tror jag att du får försöka ge upp den tanken lite grann. Därför att man kan faktiskt ha två sexliv. Ett med sig själv och ett med sin partner faktiskt. Och där onanin har liksom en annan funktion. Det är ingenting som är istället för en partner. Och det verkar också vara så att ju mer sex man har tillsammans, ju mer onanerar man. Ja. Så att det behöver inte alls vara så att han byter ut dig, vare sig mot porren eller sin onani på något sätt. Va? Men du måste ni måste snacka om det tror jag, det är viktigt. Mm. Men precis så här till exempel, jag menar, om han kan kolla på porrfilm och sådär, inte han benägen då till exempel att vara otrogen mot mig? Tror jag inte alls. Om du inte anser att porrfilmstittandet i sig är en sorts otrohet. Men det tycker du inte, eller? Ja, det är en sorts, ja. Lite grann kanske. Jo, det är klart. Då på det viset. Men att, jag tror att han löser ju... Det är väl snarare så att han genom att titta på porrfilmer och onanera reducerar de här känslorna så att han inte skulle behöva vara otrogen. Alltså, porr är ju fantasi. Det är inte en levande människa med hud och av hull och hår så att säga, va. Nej. Det är en helt annan sak. Sussi. Ja. Jag tror att Olle menar är att det här med att man har två sexliv, att om du kan acceptera det och försöka acceptera det, för det har de flesta människor som lever tillsammans med någon, har också ett eget sexliv. Ja. Mm. Om du kan acceptera det så kanske du också kan se att porren tillhör det egna sexlivet hos din partner, kille. Och då kanske du kan bortse ifrån det på ett annat sätt. Så det har inte med mig att göra personligen? Jag tror inte alls att det har med dig att göra. Nej. Det tycker jag inte du ska tänka så. Men tack så mycket. Tack ska du ha. Hej då. Vi har ett samtal med oss och han heter Micke. Välkommen. Ja, tjena. Hej. Jag tänkte fråga just det här med, ni pratar om porr och så här, och då tänkte jag fråga dig. Jag och kanske många killar mig tänder vi ofta på två tjejer. Man skulle vilja göra det med två tjejer. Mm. Och hur pass vanligt är det då att man kan ha sådana fantasier? Du menar att tända på det eller att leva ut det? Ja, både och. Både och. Hur tänker du? Skulle du vilja leva ut det? Ja, det skulle vara ganska trevligt. Mm. Men det är ganska svårt att jämföra. För menar, om man flickvän så då... Kanske inte hon skulle tycka det var så kul. Nej, det är nog många gånger så. Och det är ju en vanlig, vad ska man säga, scen eller en vanlig innehåll i porrfilmer. Och att just två kvinnor och en man. Det är ju de flesta porrfilmer, är det ju något sånt inslag. Och många gånger så handlar det nog om att det är manliga fantasier som man på något sätt spelar på. Mm. Jag vet inte om man skulle vända på saker. Är det inte lika vanligt då att...
en tjej eller kvinna kan fantisera samma omfattning om två killar då, om man ska vända på det. Mm. Ja. För oftast hör man ju det där att det så, att, som du säger, att det är vanligt att killar fantiserar om två tjejer. Då kan man ju fråga sig om det kan vara omvänt också, eller om det är mer förbehållet hos män. Mm. Det är svårt att svara på, men jag tror att det kan vara så att kvinnor fantiserar tvärtom om två män och en kvinna. Men porrfilmerna är ju inte riktigt gjorda på kvinnors villkor eller på kvinnors kvinnliga fantasier. Eller hur? Ja, det kanske ligger någonting i vad du säger. Ja. Men om man ska leva ut en sån fantasi så är det ju väldigt, väldigt viktigt att, att alla som är med i den här förverkligandet av fantasin är med på det som sker. Ja, just. Så om din flickvän inte vill så är det nog ingenting du kan tänka på med henne. Nej. Nej. Men det är inte vanligt, det är inte ovanligt att man har det här som en fantasi när man är man. Ja. Nej. Alltså, jag menar inte att det ska vara så jämnt, men någon gång i livet skulle det vara kul att prova. Mm. Men då gäller det att din partner också tycker det. Ja, visst, självklart. Ja. Tack ska du ha. Tack själv. Tack, hej. Hej. Det var sista samtalet för ikväll. Tack Olle Walle för att du ville vara med här ikväll. Tackar. Nästa vecka så kommer vi prata om sexuella problem och då kommer frågan vara fri så man kan fråga om vad man vill. Vi ses då. Hej så länge.